Charlie Karlsson, jobbar på PC Brandtätning AB. Vi brandskydds isolerar den bärande stålkonstruktionen. Den bär ju upp taket till exempel, så den är högt belastad. Så när det börjar brinna då blir det ju svag. Därför blir vi inte med isolering så vi skyddar den på värmen. Det är jättemycket rökare. Men vi är två man, vi är vana att jobba så.